Hej, jag heter Ingmar från IKEA. Så här jobbar vi. Först designar vi våra möbler och testar dem. Sen när vi har fått ihop alltihop, ja, då plockar vi isär grejerna igen. Sparar vi massa pengar på transporten. Vi köper inte bara en, vi köper tusentals. Sen plockar du upp paketet, tar hem det, sätter ihop det och sparar massa pengar på välgjorda möbler. Sen är vi ute ur bilden. IKEA, Swedish for common sense. Hej, jag heter Ingmar från IKEA. Så här jobbar vi.